Mitt namn är som sagt Karin Eriksson. Jag är social media manager på Ving Sverige. Jag jobbar främst dels att ta fram inlägg och driva våra sociala mediekanaler. Sen har jag ett gäng som jobbar med att ta hand om själva kunddialogen. Men jag tänkte köra en liten crash course här, liksom, alltså hur man kan jobba som ett case. Men Facebook är ju då vår största kanal. Det är där vi har vår största målgrupp. Här kommer lite siffror. Vi har ungefär 280 000 fans på Ving Sverige. Vi har 42 000 följare. Det var lite. 42 000 följare på Instagram, 14 000 följare på Twitter, 28 000 prenumeranter på YouTube. Och det här är vårt absolut bästa klipp med 22 miljoner views. Jag tror ni känner igen den liksom. Ja, det här är våra master Lollo och Burning. Vi skippar det. Ja. Så, ni har säkert sett dem om ni har barn och har åkt på Sunwing Hotel. Så ja, det är våra absolut bästa vänner. Hur ska då en upplevelse kommuniceras till våra kunder? Jo, givetvis med omtanke, lyssna, engagerad och ärlig. Det här är lite det som mina föregående talare har pratat om. Men liksom, det är viktigt att vara mänsklig. Och säga ifall man inte vet, det är helt okej. Nu tänkte jag faktiskt testa er. Vad vill vi att våra fans ska göra på den här posten? Alltså, ja, våra följare, de som tittar på den här posten. Vad vill vi att de ska göra? Då står det så här. Vad sägs om en drömsemester på Maldiverna? Nu har vi lanserat ön Veligando Island Resort. Sagolikt, eller hur? Vad vill vi att de ska göra? Boka, har vi fler bud? Gilla mera. Kommentera, dela. Klicka på länken. Härligt. Det är många engagerade människor här idag i alla fall. Jag skulle säga att det är liksom så här. På den första är egentligen. Vad sägs om en drömsemester på Maldiverna? Här är det liksom bara ja. Här vill vi liksom få folk att kommentera och tagga in sina vänner och sådär. Och så har vi sagolikt, eller hur? Här vill jag ha like eller någon form av reaction. Så lite det som Sara var inne på tidigare. Liksom, vad är syftet? Alltså call to action per post. Så här liksom max 2 call to actions per post. Sen är det alltid en bonus ifall de klickar på länken också. Men ifall man säger allting på en gång i samma post, det gör ju att man inte vet hur man ska göra. Så då blir följaren förvirrad och ja, det händer ingenting. Vad blev resultatet då? Så här blev resultatet. Vi nådde ungefär nästan 600 000 i räckvidd. Och vad var det vi frågade efter? Vad sägs om en drömsemester på Maldiverna? Jo, vi ville ju att de skulle kommentera. 9100 personer har, förlåt, 1300 har kommenterat och 9100 har gjort någon form av reaction. Dessutom så fick vi också väldigt fina siffror på klick till sajten. Nästan 9300. Och som ni kanske ser, ni som jobbar med sociala medier, är ju att det här inlägget har vi sponsrat också. För det gick väldigt bra organiskt. Så då sponsrade jag med 2000 kronor. Och för 2000 kronor så nådde jag 600 000 totalt. Det är väl investerade pengar. Okej, då har vi nästa. Vilken av de här 4 olika inläggen har fått mest engagemang? Utifrån likes, hearts, shares och så vidare. Och får man slå ihop liksom alltihop där. Nummer 1. Imorgon är det sista ansökningsdag för att ansöka till reseledare junior. Ansök nu. Nyhet. I sommar slår vi upp portarna för ett ytterligare kassakok i Grekland. Denna gång på ön Kos. Just nu får du 2000 kronor rabatt per bokning. 3. Varmt välkomna. Nu har våra första gäster kommit
för sommarsäsongen kommit till Sandvin Kalitea på Rhodos. Du kan gissa vilka, vilka som välkomnar dem. Inte mindre än. Ja. Och nummer 4. Vad sägs om en pool direkt utanför rummet? Här är listan på alla rum som har lägenhet med poolaccess. Vilka röstar på nummer 1? 2? 3? 4? Ja, det känns nästan som att vara lite övervägande 4. Vi kör en omröstning på 3 och 4. 3? 4? Ja, 4. Okej, and the result is... Ta-da! Så ni som röstade på nummer 3 är helt korrekt. Och varför då? Jo, det är rörligt, exakt. Det är ju en video. Och likadant det här, liksom, det som går sämst, det är faktiskt de här länkarna som är bara en länk och en text. Det går sämst. Och sen har vi liksom det här collaget här med bilder. Det funkar ganska bra. Jag brukar alltid försöka optimera hela tiden för att få bästa möjliga effekt. Och sen har vi här borta den här poolaccessbilden. Där har jag valt att använda en bild och då har jag den stående. Det är bara för att den ska täcka upp hela skärmen på mobilen. Eftersom vi har ju majoritet trafik på mobilen. Så därför så ska det liksom, vi ska ta över världen. Ja, och sen har vi då rörligt. Videon är ju den som den kanal, eller vad ska man säga, format på sociala medier, på Facebook framförallt, som algoritmerna primerar just nu. Så att därför så, sen handlar det om lite timing och sådär också, men framförallt liksom utnyttja då det som Sara var inne på är med att utnyttja kanalens möjligheter och vad den kanalen vill att man ska primera. Okej, hur anpassar vi innehållet till våra kunder då? Här kommer den här kundresan. Vi börjar här någonstans. Sociala medier kommer oftast in i en drömfas. Där har vi de här engagerande posterna som till exempel, vem vill du ta med dig till Maldiverna? Sen kan vi göra då 5 topp bästa hotellen. Vad har vi för utflykter på Maldiverna? Och sen kommer vi med det hårda säljbudskapet. De flesta går direkt på sälj, men det blir lite hårt. Så att det är bättre att mjuka upp det lite innan. Sen kör vi en retargeting. Alltså vi ser de som har varit inne på någon av de här inläggen eller annonserna. Och så kan vi då, nu vet vi att de är intresserade. De har taggat sina vänner, de har läst våra hotell. Och nu vill de kanske boka förhoppningsvis. Så att nu skjuter vi ut liksom då det hårda budskapet. Med... då content marketing igen. För nu säger vi så här att de har kommit in i säljtratten, de har kommit ända ner till liksom, de la produkten i lådan liksom, i varukorgen, men de köpte fortfarande inte. Då kan vi köra en retargeting på ja, topp 5 hotellen igen eller de här utflykterna. Nu har de bokat. Nu vet vi, de kommer att åka. Perfekt. Då har vi möjlighet till mer försäljning. Hyrbil, försäkring, flyg på, eller vet du, mat på flyget eller seating eller så vidare. Och sen kan vi avsluta. Nu låter vi dem vara, tycker jag, på sociala medier. När de väl är på resmålet. För där kommer de posta så mycket ändå av sitt eget material. Så därför är det bättre att vi låter dem vara. Men däremot så kan man ju köra... Gissa resmålet när de väl kommer hem igen. För att då kommer de ju att skriva, åh, jag var på Maldiverna eller jag var på, där har jag varit på Sandvin Kalitea. Så. Dialog med våra kunder då. Vi har faktiskt gjort en liten annorlunda grej där vi faktiskt låter våra kunder ha dialog med våra kunder. Så vi har 5 stycken ambassadörer som heter Sandvin-föräldrar. De här är alltså, de är inte betalda av oss på något sätt. Utan det här är sådana genuina som älskar vårt varumärke. De får ett presentkort. Men de driver ett helt eget forum, helt själva. Och de här kan allt, verkligen. Just då kring Sandvin-konceptet, det som är för barn.
Hur långt är det emellan sängbordet och väggen? Jag hade tänkt att jag skulle försöka få in min barnvagn här emellan. Då svarade de, ja, det beror på, eller jag hade en barnvagn som var ungefär i den modellen och den funkar att få in i den här rumstypen. Men i den här andra rumstypen så får den inte plats. De har en enorm detaljkunskap. Kan man fälla ryggstödet på sulken fullt ut, liksom fullt ner så här, eller kan man sätta den upp så här? Alltså de är fantastiska. De här är våra absolut bästa ambassadörer. Jag träffade en av dem och tog en fika för bara ett par veckor sedan. Hon sa att hon går till närmsta livs för att se liksom, vad är priset på barnmat. Så skriver hon upp det i sånt där Excel-ark bara för att hon vet att folk kommer att fråga om det. De är nästan lite läskiga de här. Eller hur? Men alltså, de är så bra. Vi älskar de här. Så vi låter dem få driva den kommunikationen själva. Jag finns med som ett stöd. Så ifall de är så att de känner att de inte riktigt vet hur de ska svara eller känsliga frågor och sådär, då kommer de till mig. Tonalitet. Här har vi ett exempel från en person som skrev in på vår Facebook. Wall, så skrev jag så här. Kan ni besvara min kommentar med en schysst meme? Då blir det er jag väljer till sommaren. Så vi tänkte, vi är skitsnabba här nu. Vilka tar vi, givetvis. Vi är bäst vän. Och så gjorde vi en liten meme. Och det här gick ju jättebra. Det var liksom snabbfotat. Vi fick liksom lite spridning och sådär. Så att, ja, det var kul att göra någonting annorlunda. Här är också då, våga vara personlig i dialogen med kunderna. Här är Linda som skriver, taggar in sin vän eller partner eller vem du nu är. Anders, vill du med? Då svarar Thomas från Ving här. Hej Linda, om Anders tackar nej så har jag en lucka ledigt i kalendern. Trevlig helg, hälsningar Thomas Ving. Det kan vara lite creepy. Undrar ifall Thomas fick kontakt med Linda. Jag vet faktiskt inte. Jag har ungefär 20-25 personer som sitter och svarar på sociala medier. Inte allihopa samtidigt. Det är en åt gången. Men de jobbar i skift. Och det är viktigt att hålla reda på vad vi liksom säger till våra kunder. Och hur vi tar hand om våra kunder. De här är reserådgivare. Och vissa av dem då är mer specialiserade mot just då sociala medier. Det här är de som sitter och svarar i telefon och chatt och mejl och sånt där också. Men vissa av dem har lite mera skills när det gäller sociala medier. Så de får skriva där. De får till hjälp en liten ordlista som heter Vingspråket. Som egentligen hela bolaget använder. Allt ifrån marknadsföring till hur vi uttrycker oss. Och liksom hitta rätt ord. Hur skriver vi all inclusive eller hur skriver vi liksom flygmat och så vidare. Sen har vi även en ordlista och en konversationsmall. Den här konversationsmallen är framförallt för de som när det blåser, när det blir kris. Liksom, hur ska jag hantera det här ärendet? De här hanterar stora volymer. Det är ungefär 10 000 inkommande meddelanden per månad. Det är mycket. Så de gör ett fantastiskt jobb. Det här är under högsäsong ska jag säga. Och våran högsäsong på sociala medier är ju när folk är på semester. Så den är ju tvärtom mot vad organisationen liksom så här, arbetar med liksom marknadsföring till exempel. Mitt i sommaren så är det ju inte så mycket att göra. Men då har det här gänget mycket att göra. Vad har vi för hjälp av de tekniska lösningarna då? Jo, här har vi social relations. Alltså vi måste komma ihåg vad vi har pratat med kunderna om för 3 månader sedan. Inte bara i den här tråden. Det finns en uppsjö av olika verktyg. Ett annat typ av verktyg är social listening. Det är oftast ett verktyg som PR gärna vill ha. De vill veta så här, vad är det som bubblar där ute. Sen finns det en annan, social monitoring. Jag har 35 Facebook-sidor som jag behöver hålla reda på. Vad sägs på alla de här sidorna? Det finns också andra typer av verktyg. Och social ads. Säg att du kommer upp i stora volymer med Facebook-annonser som du måste producera. Då finns det verktyg för det. Så att mitt råd till er är, när ni blir kontaktade av säljare och de liksom så här,
här, jo, alla verktyg kan allt, säger de. Ja. Utan oftast är de tunga åt något håll. För vår del så är syftet att behålla kundrelationen. Så vi har valt ett verktyg som är social relation-hållet. Nu tar vi nästa steg in i kundrelationen. Välkommen in på en guidad tur i Vings VR-värld. I början på, mitten på april ungefär, så lanserade Facebook Facebook Spaces. Hur många känner till det? Bra, hurra! Det är jättemånga som känner till det. Vi ville vara supersnabba på att agera på det här. Jag såg att det fanns en business-idé i det här. Att vi kan faktiskt i förlängningen sälja in resor via Facebook. Eftersom vi har ju så stora volymer ändå som går in och kontaktar oss via Facebook. Så kan våra reseledare ta en guidad tur och visa upp våra resmål i ja, vad vi kan erbjuda helt enkelt. Här ska ni få se. Nu ska vi se, vi åker vidare i Thailand till en ö utanför Krabi, Krabis kust. Om du bor i Krabi, vi har ju resor till Krabi. Bor du i Krabi kan du ta en sån här, du kan gå ner till stranden så kan du ta en sån här longtailbåt som du ser bakom det här. Det är som en slags taxi som du kan hyra per timme eller per dag. Och så tar det ungefär, jag tror att det tar ungefär 10 minuter, en kvart att åka ut från Krabi då hit. Och det här är då... Ja, precis. Det finns jättemånga fina öar runt om här som man kan åka till. Och det här var ju en demo. Alltså, primära syftet var ju att vi skulle få PR på det här. Och vi fick PR. Vi fick PR i sociala medier, eller inte sociala medier, i Sverige. Vi fick PR även internationellt. Och förra veckan så kontaktade Gran Canarias turistråd oss. Och vill göra en Facebook Spaces tillsammans med oss. Så nu kan vi då även generera business och pengar in för det här. Så vill ni vara med på en guidad VR-tur, signa upp er här. För att vi kommer ju som sagt att göra ett samarbete under Q1, Q2 med Gran Canarias turistbyrå. Så ni kan få vara med på den här resan. Tack för mig.